Jag heter Thomas Jutarnäve. Idag kommer vi ha en väldigt trevlig gäst, Conny Andersson, som ska berätta lite grann om vad coaching är för någonting. Hur man kan använda den i samhället för att ändra organisationsformer, att hjälpa organisationerna framåt. Vi kommer också titta på hur man kan använda coachning när det gäller människor, hur den enskilda individen kan lyftas och flyttas framåt. Det är inte första gången vi träffas det här. Precis, till min glädje att vi får träffas flera gånger. Ja, just det. Jag uppskattar våra samtal. Ja. Vi har ju pratat mycket om Palmemordet och det som har skett tidigare i andra programformer. Mm. Hur känns det nu att kunna få prata om coachning istället? Jättekul, för jag brinner för coaching. Mm. Jag brinner för att se människor lyftas, mm. att frias och finna sin styrka. Varför tycker du att det är så intressant? Vem är Conny Andersson och hur har du kommit fram till allt detta? Ja, idag eh, jobbar jag i med utbildning. Jag eh, har en skola som bygger egentligen på indiansk medvetenhet och sanning genom spårning, att observera. Så när du observerar så lär du dig utav dig själv men också den miljön du möter. Så det är där jag befinner mig sen ja, tio år tillbaka. Heltid då. Så i det här lärarmötet med mina studenter så ser jag också den här tydliga utvecklingen men också vad som håller dig tillbaka. Så på senare tid så har jag också börjat erbjuda coaching till människor. För jag ser också människan på ett djupare perspektiv i och med att jag har tränat mina sinnen under ja, är 17 år att spåra, att se, lyssna, lukta, beröra, känna med alla mina sinnen. Så genom min utvecklade observationsförmåga så vägleder jag människor i coaching. Mm. Då kan man säga att du vägleder människan i en organisation. Så att om du vägleder många människor så kan man förändra organisationen? Absolut. Jättetydligt. Mm. Mm. Vad är det som är så speciellt med coaching? Vad är coachning för någonting? Alltså det bästa tycker jag med just coaching det är att den är så fri. Till skillnad mot fastställda metodiker som KBT eller annat så handlar det mer om vad du som coach kan göra för din klient, den människan du vill hjälpa. Och då kan du använda hela ditt väsen, all din erfarenhet för att gagna den här klientens väg till utveckling. För att frigöra klienten ifrån sina eh, svårigheter, eh, trauma, eh, syn på sig själv. Men också ge den eh, en tydlighet vilken styrka också människan har. Och, där, och där, sen kan jag då ge dem mera verktyg för att kunna komma över de här problemen. Om man tittar på coachning, mm. Är inte det någon form av projektledning samtidigt? Absolut, är det det. är en problemlösning. problemlösning. Ja, men. Projektledning ja. är ju en problemlösning ja, men. och coachning är en del i projektledningen. Mm. Mm. Att söka efter lösningar på problem mm. som organisationer har mm. eller som människor har mm. för att kunna komma vidare. Ja, Precis. Mm. Har du några bra exempel den sista tiden på jobb du har gjort ute i samhället som som du känner har förändrat någonting? Jag jobbar mest med enskilda klienter, privatpersoner men också personer som får genom sina arbeten möjligheten att under lång, längre tid bli coachad av mig. Då. Och där ser jag den, den vanligaste kan man säga orsaken till att de söker hjälp med coaching och den vanligaste Utmaningen många människor har, det är bristen på självkänsla. En svag självkänsla. Jag kan nästan säga så att i princip alla de som kommer till mig har någon form en pyrande nedbrutenhet i sin egen självkänsla. Och det ligger långt tillbaka till när de var barn. Och det som händer, min erfarenhet nu som jag ser, det är att när vi växer i, vår, i vårt stadie som barn så är barnet otroligt utsatt och beroende av vuxenvärlden. För barn kan inte fixa eget hem, mat, försörjning och annat, trygghet. Utan barnet är där ute för att skapa trygghet. Och känner de inte trygghet så börjar de överge sig själv för att investera och säkra upp sitt egen överlevnad. Så människor, barn börjar överleva, de överger sig själv och då tappar de också känslan till sig själv. De börjar känna sin omgivning och då blir de mera eh, i flykt, i rädsla och i sin eh, övervakning. De, va de vakar vad fara kan finnas. Så därför tappar människor redan som tidigare i ålder sin självkänsla, sina gränser. För det är viktigare för dem att överleva istället för att leva. Kan man säga att, att man kan säga det i dagens samhälle när, när det gäller kriminalitet och mm. säga också att mm. de människor som har drabbats uh, hårt av dålig självkänsla, yeah. det är de som inte har haft någon bra uppväxt? Absolut. Och det är de vi ser som sitter i fängelserna också för de grova brotten? Absolut. Om man tittar mm. på det här med, med självkänsla och självförtroende, mm. är det någon skillnad? Ja, för mig är det själv eh, en en stor skillnad för självförtroendet, det är att du har förtroende för att du kan eh, genomföra dina, mm, dina mål. Eh, att du kan vara liksom duktig pojke, duktig flicka. Att du kan eh, ha ett självförtroende för att kunna genomföra saker. Medan självkänsla handlar om en relation till dig själv. Vem är jag? Vad står jag för? Kan jag stå upp för mig själv? Och Kan jag älska mig själv? Kan jag respektera mig själv? Vilken relation har jag till mig själv? Vilket självprat har jag till mig själv? Så för mig är det... De ligger nära varandra såklart. Men självkänslan handlar om den inre världen. Självförtroende handlar mer om att, att du kan genomföra, kan mm, utföra. Mm, att leverera? Leverera, exakt. Just det. Precis. Ja, ja. Mm. Det ena handlar om du... Om, om du att du är bra inåt, ja. eller dåligt inåt. Mm. Det andra handlar bara om att kunna leverera. Ja, precis. Och där ser man ju många av de här high achievers. De här duktiga pojkarna, dukt, duktiga flickorna, hur de har så hårt. De jobbar för att äh, egentligen bara bli älskade och respekterade av andra. Om man tittar på de som är inne i stora konsultbranscher där mm. de äh, jobbar sig in och blir en del får partnerskap etc. etc. att mm. bara liksom, ha de målen. Glömmer de bort sig själva? Absolut. De går sönder till slut. För att... för att? de söker eh, en kärlek, ett inneboende eh, behov för en mänsklig eh, varelse, för det mänskliga livet. För att eh, utan kärlek så går vi sönder någonstans. Det finns en svaghet, en, en urholkning av den mänskliga drivkraften. Och när vi söker hela tiden kärlek på utsidan så kommer vi aldrig för nog. För att då är det någon annan som styr dig och din, eh, din kärlek. För omgivningen kan säga, nej, det där var inte tillräckligt bra. Om det inte var tillräckligt bra så kommer man försöka ännu mer. Så, så du blir medberoende av din omgivning. Du kommer aldrig bli fri om du hela tiden strävar kärlek på din utsida istället för din insida. Vad gör du för att kunna se till så att insidan blir styrkan? Det här är det mest intressanta tycker jag. Och den enkla, för det enkla är det som funkar. Det enkla det är inte lätt, men det är det som är styrkan i det hela. Det handlar om att säga nej. Det är det minst använda svenska ordet i vårt språk. Nej. Att säga nej. För när du säger nej, så händer någonting i din relation till din kropp. För Jag ser att vår kropp är en, en, har en egen intelligens. Och när din kropp... Eh, upplever en förtroendebrist till dig. Det vill säga att du är gränslös, du är övergiv, du står inte upp för dig själv. Så börjar kroppen ifrågasätta fly och den tar egna beslut och den börjar stänga av. Och där ser vi också många gånger att människor blir utbrända. Mm. För kroppen, nu är det du Conny, nu, du, du lyssnar inte på oss. Du lyssnar, vi har inget förtroende för dig, säger kroppen. Så den stänger av. Du har inte tillgång till kroppen längre. Så, så att genom att börja skapa Genom nejet till din omgivning så börjar jag säga ja till dig själv. och din relation till dig själv. Att möta dig själv och kroppen blir glad. Wow, Conny, jag litar på dig nu. Du, du lyssnar på mig. För Problemet är lite grann också... På ett högre perspektiv det är att vi, som jag ser, vi är eviga själar eh, medan kroppen är ändlig. Den, den lever ett tag, och sen så eh, får vi nya kroppar, som jag ser. Och Den här lilla konflikten eh, mellan den eviga själen och den tillfälliga kroppen där finns en, en osäkerhet, en rädsla. Och kroppen kan tycka att du är ju vårdslös. Ja, men jag lever i evighet, säger själen. Ja, men det ju inte vi. Hallå, nu får du vara försiktig här. Nu måste du visa respekt. här. Så Den här inre kommunikationen mellan din kropp och dig själ, som du har det är den som, som skapar din karaktär. Så genom att säga nej, att stå upp för din karaktär, för din livsform, det är att börja att skapa dina gränser. Och dina gränser också eh, uttrycker vem du är. Och där bygger du din karaktär. Får jag fråga dig, mm. när du säger att säga nej, mm. då är det att säga nej till till exempel chefers önskemål om att man ska göra än mer mm. än det man gör under en arbetsdag, eller mm. kanske veckor eller år. Absolut. Människor blir utbrända för att de tar på sig för mycket. Ja. Är det det du menar? Ja, för att, för att de vågar inte säga nej för att risken att inte bli älskad. Det är bara det det handlar om? Jajamän. Vad Människor gör så strävar, de vill bara bli älskade. De vill känna trygghet, de vill känna sammanhang. Kan det inte vara det att, mm. att man känner en rädsla för att bli av med arbetet? Jo, oh. absolut. Utanförskapet, alltså att bli eh, Avvisad är en jättestort trauma för mänskligheten, för en människa. Att inte eh, bli ansedd som duglig. Att inte vara till nytta. Människor som kommer till dig, mm. har de problem med att de tar på sig för mycket arbetsuppgifter? Eller tar på sig mm. för mycket i livet som de ska genomföra? Och är det också så att de har en, en, en svaghet för att säga ja istället för nej. Och döja jag ute efter att hjälpa dem att säga nej. Är det så jag ska tolka det? Absolut. Att säga nej, det är att återta din egen självrespekt. För att säger vi bara ja hela tiden så överlåter vi den här inre ledarskapet, den inre respekten till dig och din kropp och ditt liv. Och eh, när det vi inte övar på, det tappar vi också. Så när vi säger ja, så säger vi ja till, då, till, ett, till ett redan förarbetat tankesystem eller ledning eller ledarskap. Så att säga nej först, det är att ta ansvar. Det är att kliva fram och vara delaktig. Och det det ger också i den yttre världen, det är att du skapar en tydlighet. Ah, Okej, okay, Conny tycker så här. Han vill inte ha kaffe just nu utan han vill vatten. Ja, ah, då vet jag nästa gång jag träffas. Conny vill ha vatten förresten. Jag blir mer läsbar. Och det skapar trygghet i, en, i en, eh, en grupp. För att om man inte kan läsa dig, om man inte kan läsa mig, då finns en osäkerhet. Vem är du egentligen? Vad står du för? Kan jag lita på dig? Så hela tiden handlar det om den här gruppsociala kommunikationen. Om var står jag? Är du min broder? Är du min syster? Liksom. Eh, håller vi ihop? Kan vi göra? För mänskligheten är gjord för att samarbeta och inte konkurrera med samhället har skapat ett konkurrenssamhälle som bygger på utslagning. Och det skapar rädda människor. Rädda människor får bli jobb som du sa, och rädda människor blir liksom inte älskade. Om man tittar på idrottsmän till exempel mm. som tävlar, kommer man först i en tävling, vinner Wimbledon till exempel. Mm. Mm. Det är också en utslagning. Mm. Exakt. Det är också en jätteintressant fråga för att eh, det är också hur vi ser på tävling. Är det tävling mot någon annan eller tävling mot mig själv? Är det min egen perspektiv att jag sprang 9 sekunder förra året men idag springer jag på 8.90 eller något liknande? Är det det som, som egentligen handlar om en personlig utveckling och en personlig relation till mig? Hur mycket kraft som finns i mig? Kan jag eh, synliggöra den här gudsskapelsen som jag har fått till min kropp genom att på det, det viset eh, utveckla en skönhet i, i, vår, i våra liv och hedra Gud. Om man tittar på det, på det här med att, om vi, om vi säger en idrottsman, mm. du pratar om att man går för 9 sekunder, mm. springer det kanske på 100 meter och så helt plötsligt sätter upp en målsättning och klarar 8.90. Och om och man känner att man inte är trovärdig att man ska kunna klara detta, vad mm. gör du för att du ska se till så att människan klarar 8.90? Ett exempel. Mm, exakt. Det viktigaste är också att identifiera varför vill du springa 8,90? Vad kommer den känslan av? Är det rädslan för att inte bli accepterad? Är det fortfarande det här med att, att söka kärleken i det yttre? Eller kommer det inifrån? Kommer det inifrån att jag vill uppleva mig själv, jag vill upptäcka min kropp, hur den fantastiskt, hur, vad den kan prestera, vad den kan göra med mig och vad händer med mig när jag når nya mål? Att få glädjas med mitt väsen, med min kropp och mina sinnen med mitt eget eh, kommunikativa system, att finna glädjen i det. Hur går man vidare för att kunna hitta det? Det är eh, att hitta de här gränserna. Vem är jag? Vad står jag för? Vad vill jag? Och framförallt, kanske ännu viktigare fråga <går> är inte vad vill jag, utan vad vill jag inte? Alltså, inte-frågan. Och inte-frågan är någonting som jag också använder som ett verktyg i coachingen. För det är svårt att börja med Tom frågan, vem är jag? Ja, vem är jag? Det finns så många möjligheter i att börja undersöka det. Men det är lättare att börja, vem är jag inte? För inte, om vi tittar på själva ordet beslut. Det handlar om, om att vilket beslut du kommer till. Så b be, eh, betyder till. B be och till samma ord. Så beslut betyder till slut. Till slut kommer du fram till ett beslut. Till slut. Och tittar man på det engelska ordet decide. Eh, side De betyder av. Side döda. Avdöda alla andra möjligheter som du inte vill ha. Så decision och beslut, till slut, handlar om samma sak. Är den negativa frågan. Att vad vill jag inte ha? Vem är jag inte? Så Börjar man där så, så får man en kontakt med din inre väsen, din inre visdom. För du kan känna direkt. Det där är inte jag. Det där tycker inte jag om. Det där är elakt. Det där är dåligt. Det har du mycket starkare kontakt med. Och Då får du en relation snabbare till vad du inte vill ha. Och där kan du börja. att frigöra det som finns kvar. Det här Det här formar det jag vill ha, den jag är genom att jag har valt bort de andra sakerna. Jag sitter och funderar på svensk sjukvård. Mm. Många människor idag mår ju dåligt. Mm. Mm. Vad skulle du kunna bidra med inom svensk sjukvård? Är det att förändra organisationen eller att jobba med människorna som är dåligt? Inte bara plocka i så en massa läkemedel. Mm. Vad är lösningen tror du? Lösningen handlar om en sak, allting är enkelt. Enkelt är inte lätt. <laughs> Men enkel handlar om att samföra allting i en linje. Enkelhet är att möta människan, lyssna. Mm. Och alla problem är individuella, är unika. Du är inte normal, Thomas. Ja, Conny är inte normal. <laughs> När jag brukar säga så, brukar folk bli lite chockade. Men vad menar du? Det är nästan som att det är något dåligt. Men vad vi är, både du och jag Thomas, som alla andra människor, vi är unika. Vi är ett fingeravtryck. Allting är unikt och därför måste vi möta alla situationer på ett unikt sätt. Som i det här fina mötet med dig Thomas. Det är en unik möte, en unik tillfälle och en unik situation. Mm. Så vården måste som jag ser möta den unika människan på ett unikt sätt, börja lyssna. Mindre att, äh, att prestera. Mer att äh, vara receptiv och ta emot. Två öron har vi och en mun. Idag, idag är det så att både läkare och andra inom sjukvården de är stressade själva. De hinner inte sitta och lyssna. Mm. Var, var, hur ska man kunna reformera detta? Absolut, men vi måste börja att återta läkarnas hantverk. De få gånger jag går till läkare så är det så att de knappt berör mig. De knappt tittar på mig. Vad de gör? De tittar i en bok. Och sen så lyssnar de på vad, okej, okay, vad är mina symptom Och sen läser de, det kan vara den här. De undersöker, om jag har ont i handen. Det är sällan jag ser att de känner på handen. Hur känns det liksom? Vad, vad är stelheten? Vil, vad, är, vad är färgen på min, på, på min hud? Man måste skapa relation, man måste skapa tid, utrymme. Och Det coachande samtalet är det som är den vägen. För Det handlar om förtroende och relation. För Du som patient eller klient kommer inte att berätta hela sanningen som doktorn behöver, om du inte känner riktigt förtroende. Det här, det här, det här är ju ett systemförändrande synsätt. Ja. Mm. Hur har det blivit så här? då? Det, allting tror jag ligger i grunden på det konkurrenssamhälle vi har byggt upp. Allting bygger på utslagning och konkurrenssamhälle är inget annat än krigföring. Konkurrens i tävling är krig att slå ut. Endast den som vinner, vinner allt. Det finns en person i en tävling som vinner, resten är förlorare. Det synsättet kommer tillbaka till det hierarkiska, tyranniska, despotiska, synsättet på mänskligheten. Det ser du tusentals år tillbaka. Hur någon makthavare tar och manipulerar hela världen. Kan man säga så här att avståndet mellan politiker till exempel och väljare, mm. finns det någonting man skulle kunna göra för att politiker och väljare, vanliga medborgare, skulle kunna hitta en öppenhet och även en dialog? För idag verkar det inte finnas någonting mellan politikerna mm. och de som ska gå till valurnorna. Hur skulle man kunna göra där med coachningen för att kunna få Precis. det här systemet att fungera, att man lyssnar på varandra? Ja, absolut. Det coachande samtalet handlar om att tjäna. Jag som coach tjänar min klient och jag är där 100 procent. Jag är lojal. Jag är eh, trogen. Jag är eh, sann, ärlig och gör allt jag kan för att tjäna. Och vi har redan egentligen eh, en del av den tanken där vi pratar om tjänstemän. Tjänare, tjän tjänstemän ska ju tjäna. De är ju tjänstefolk. Men under tiden har det blivit kidnappat igen. Så vad politikerna behöver göra, de behöver återgå till att tjäna folk på riktigt. För All offentlig makt i Sverige enligt grundlagen utgår från folket, medborgarna. Så den förståelsen måste komma tillbaka. Att eh, politiken återtar sin tjänarroll. Att tjäna. Att lyssna och att verkligen utföra det på, i, med ett, eh, en ärlighet och sanning. Det som folket önskar. Då är nästa fråga. Om, om politikerna ska lyssna mm. på mm. folket ah. då innebär det också att man borde ha mer folkomröstningar. Precis. Eller? Ja, minst en gång i månaden. Minst en gång i månaden. Absolut. Är det inte samma man gör i Schweiz? Jo, det har de. De har en form av knapptryckardemokrati eh, där. Knapptryckardemokrati. Ja. Hur fungerar den? Jag vet inte annat mer än att jag eh, förstår att det är en ofta röstning eh, och Jag vet inte hur tekniskt det går till men... Men där har man ett system mm. där man lyssnar på människor i viktiga frågor. Mm. Om vi nu tittar på Nato-frågan till exempel. Mm. Det är också en, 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 en fråga som en del är för mm. och en del är emot. Yeah. Det här är också kanske någonting som folket borde vara med och avgöra. Mm. Hur coachar man politiker i att fatta rätt beslut om man ska ha folkomröstningar eller inte? Precis, folkomröstningarna är ju en självklarhet som jag ser eh, i ett ständigt ökande förtroendeskapande eh, kultur. Annars så blir det mer distanserad kommunikation bygger, skapar ju relation. Så ju, ju mer folkomröstningar vi har ju mer viktig blir folkets eh, kommunikation och relation. Eh, och eh, frågan om Nato så betyder det egentligen att ställa frågan, vad är Nato? Varför finns Nato? Vad motiverar att Nato ska finnas? Nato skapades efter andra världskriget som en motpol till Warszawapakten och det kalla kriget som då publicerades genom den stora massmediala maskineriet som det stora hotet Ryssland, Sovjetunionen och eh, pakten Så Nato benämndes som en försvarsallians mot -pakten då. Idag finns inte Varsåva-pakten. och Sovjet finns inte heller. Det finns Ryssland kvar. Då. Så när Varsåva-pakten upplöstes eh, 89-90 så kom eh, västledarna tillsammans med gamla sovjetstatens ledare överens om att inte expandera NATO österut. För att inte röra upp gamla känslor och skapa missförstånd. Och det kom man överens om. Under de här åren, ja det är ju 30 år, över 30 år, så har land efter land i de gamla Warszawapaktsländerna blivit NATO-medlemmar och tryckt sig allt närmare Ryssland som har en negativ erfarenhet av vad Nato gör i världen. Som agerar som en slags världspolis. Som har varit i ett antal krig efter andra världskriget. Och Det man gör det är att man expanderar en försvarsallians mot en fiende som inte längre finns. Och då behöver vi fundera på, vad är det vi ska försvara oss emot och vad är det vi skapar? Skapar vi det monster som vi en gång i tiden ville bekämpa? Det är det vi måste börja undersöka. Vi pratar att, att den här coachningen mm. som borde finnas mellan folk och politisk ledning, mm. eh, det har brustit. Nu är det mer elitister eller elitismen inom politiken där man fattar beslut långt över huvudet på folk. Folk mm. kanske har en annan syn på saker och ting men man bryr sig inte längre. Exakt. Kan man säga att vi har kommit så långt att vi har kommit bort från det coachande samhället? Aj, ja. Att man inte lyssnar på, politiker lyssnar inte på vanligt folk, hur de vill ha det utan de fattar beslut som de själva tycker är bra för dem själva och inte för folket. Mm. Och så pratar man om att det här är bra för folket. Man pratar över huvudet på människor. George Orwell och hans bok 1984, vi har Aldous Huxley som mm. eh, pratar om du jag är värld etc. Vi är inte långt därifrån egentligen, nej. Nej, vi är där nu. Vi är där nu. Vi är absolut. Det är superklart och eh, idag så, de här krafterna som jobbar för en, eh, en världsordning där det finns en stat som styr hela världen, det är ju så synliggjort idag. Och de är så arroganta den här globalistiska agendan så att de bryr sig inte ens att försöka dölja sin agenda. Och övervakningssystem, kontrollsystem som handlar mycket om att skapa brister. Att begränsa människors möjligheter att tänka, uttrycka sig, att handla, att eh, få växa. Det handlar hela tiden om att skapa brister i det här ekonomiska eh, konkurrensinriktade systemet. När du jobbar med kursning med eh, enskilda individer, chefer, mm. Mm. höga beslutsfattare... Ja. Vad är det du, hur lång tid tar det för individen att kunna förstå din metod? Ja, metoden anpassas ju efter individen, den unika individen. Och, och Det enda jag kan säga egentligen som skulle kunna vara en metod, det är att jag är en, en lyssnare, en observatör. Och när jag observerar så ser jag i kroppen de tecken, de spår. Precis som ett fotspår så läser jag kroppen som ett stort fotspår. Jag ser färgförändringar i huden, jag ser spänningar, avslappningar. Jag ser balanser mellan höger och vänster sida, till exempel axel. Jag kan se händer knytas eller öppna mm. sig. Jag kan... Ögonen. Ögonen. Mm. Jag, jag kan höra röstskillnader. Vart någonstans i kroppen rösten. Det är ljudspår. Eh, vilken intensitet, vilken kraft, tvekan, tvivel det finns. Men också eh, vad den inte säger. Eh, så allt dessa spår observerar jag. Så att jag tjänar klienten genom att lyssna och sen hitta en lösning på det. Kommer du hjälpa dina klienter också med allt det du har pratat om nu? Ja. Så att man hittar en balans i röstläge, hur man ser mm. in i en kamera, hur, hur man ser på andra människor, mm. hur kroppen mm. reagerar, mm. om man gör fel saker eller rätt saker. Jättefint att du ställer den frågan! För en av metoderna jag använder, verktygen, det är att jag låter dem gå långsamt över golvet och jag observerar dem. För det är så att vi har 200 ben, 600 muskler som ska koordineras och hålla människan i balans. Och i obalansen så finns det då en orsak till en obalans. Det kan handla om en mental, känslomässig, fysisk obalans men också en spirituell obalans i detta. Så genom att se kroppen röra sig och hur det här hela systemet jobbar med sin balans och balansproblematik så kan jag identifiera. Jag hade en klient igår som jag jobbade med som på min kurs eh, eh, gick på ett sätt där jag såg en liten, liten vibration, en liten tvivel, tvekan i höftparti. Då säger jag så här, jag tror att jag ser någonting som jag skulle kunna hjälpa dig med. Och höfterna har oftast med barndom att göra, för kroppen lägger sina trauma på olika ställen beroende på vilken typ av trauma det är. Så den här lilla vibrationen, den lilla tvivel, den lilla spänningen i det lilla steget som knappt syns, men med tränat öga så ser jag att där ligger ett trauma som man kan förlösa. Så att använda kroppen, fantastiskt att använda kroppen använda kroppen vid ett emotionellt, mentalt problem så, så blir kroppen en form av hävstång in i ditt inre liv. För det, jag märker att ibland är det svårt, nästan svårare, nästan omöjligt att tala någon till hälsa, tala någon till, bort bortifrån sina inre demoner. Men där måste man använda kroppen som är kraftfull, som är lojal. Jag säger att kroppen är som din hund, den är lojal. Så att genom att gå rätt, så går du i balans. Och när du går i balans, då känner du balansen. Så tänker du balans. Och det här går åt, åt andra, andra hållet också. Om du är i obalans med dina tankar, så känner du obalans och sen går du i obalans. Du ser hur en du kan se en människa på 200 meters avstånd, du kan se den personen är rädd. För den tänker, känner rädsla. Då uttrycker kroppen lojalt vad du känner och tänker. Så när du går andra vägen, du ställer upp kroppen i balans i självkänsla, i självförtroende, i värdighet, i gränssättning. Då kommer också kroppen att hjälpa dig in i din känsla och din tanke också. Det är det här du jobbar med, med de ja. människorna du träffar? Ja, jag kan bara relatera till när man står som vakt. Jag har stått som vakt i en del mm. dörrar här i Stockholm. Mm. Det är samma sak när någon försöker kliva på. Yeah. Om jag som vakt står kvar och inte flyttar mig baklänges, mm. inte ens en millimeter, Just det. då backar den som försöker tränga sig på. Mm. Det är automatiskt. Mm. Och det är sånt man kan jobba med också, mm. att stärka sitt självförtroende och stärka sitt tänkande när det gäller coachning. Exakt. Att, att bli stark i sig själv. Absolut. Att våga. Exakt. För det handlar om rädsla och det handlar om kärlek, tillit. De här två världarna som är två olika frekvensområden, skulle jag säga. Eh, eh, det finns ett, ett medvetet beslut var du vill vara någonstans. Och många människor befinner sig i, i områden kring rädsla av tvivel, tvekan, av stress och oro, av skuld. Och det är en låg frekvens där människan hela tiden försöker överleva. Jag leder dem upp till en högre frekvens som betyder kärlek. Det betyder tro och tillit, harmoni, glädje, kreativitet. Det betyder sanning, det betyder medvetenhet. Och i detta så handlar det om en naturlighet, en naturligt växande. För när vi är naturliga så är vi också sanna. Och när vi är i kontakt med en sanning så blir vi lyckliga, för vi blir påminda av vårt ursprung. Och som jag ser är vi gudomliga varelser, skapade av Gud. Och när vi är i kontakt med Guds kontakten så finner vi glädje. Var är Gud? Gud är god. Det är samma ord. Och att identifiera Gud, det är att ident identifiera vad du kan känna är gott. Så god och gud är samma sak och vi har en instinktiv känsla av vad som är gott. Du vet också vad som är ondska. Men gud behöver ju inte vara något övernaturligt. Nej. Utan det är bara en känsla att någonting är gott i dig själv. Det också. Eller gott där ute. Gott, det goda finns överallt och det goda har skapat, som jag ser universum, det har skapat jorden. Det är en intelligens. Gud är intelligent. Gud är kärlek. och Det är det som bygger, det är det som eh, inspirerar livet att växa. Så Gud och god är samma sak. och Gud och god, det är där också moralen kommer ifrån. Från början kommer det goda. Guds ord kommer till moralen. Att du mår bra när du är god och när du gör gott så känner du dig god. Och det, och Det får oss att växa och det är som barnet söker efter att bli god, att bli älskad, att vara gott behandlad. Och Det goda som skapade moralen, att vi ville vara som gudar, är det som också skapar lagar. Lagen är moraliserande. Så egentligen så Sverige, titta på flaggan så är det ett kors, det är kristet kors som betyder vi står under Guds lag och Guds vilja. Och i den Guds viljan så har Utifrån moral nu har vi skapat lagar och vi följer lagarna utifrån Gud. Guds längtan om att ha den fria viljan och att leva med Gud. Men så egentligen kan man säga att Gud är inte något övernaturligt utan det är en del av dig själv? Eh, jag skulle säga att Gud är naturlig. Och det är eh, allt vi älskar, allt det goda som finns. Och du kan prata med Gud. Och hur kommer du i kontakt med Gud? Det är osynligt. Men du kan känna Gud. Du kan känna Gud genom att du kan, som att du kan känna vinden. Du kan... Alltså, syret känner du inte förrän vinden rör sig. Då kan du känna vinden, när den kommer i rörelse, i levande form. Du kan känna värme från solen. Du kan också känna Gud i dig själv. Du, för du kan känna det som är gott. Men Det var en intressant förklaring. Mm -hmm. Mm, <laughs> du känner värmen mm. från solen. Mm. Det är en känsla. Jajamän. Och du känner vinden. Mm. Och, och sen kan du känna om det är kallt eller varmt eller om det är hårt eller mm. en liten lätt bris bara. Exakt. Och då menar du på att det är samma känsla med att känna Gud? Ja, det är det. Och vi har fått de här fantastiska förmågorna i våra kroppar, våra gudomliga kroppar. Och det är en Parentes det kan man säga, det är också att det finns ett jämnat uttryck om lagen. Dagboken har du sett, den är ju så här två decimeter tjock. Det är så mycket lagar och det är inte möjligt att känna till lagen. Men däremot så säger man så här, lagen skulle vi alla känna. Att Inte känna till, känna. Visst som att vi kan känna Gud, vi kan känna godhet, så kan vi känna lagen, för den är moraliserande. Man kan säga att man känner om man är rätt eller fel? Ja, precis. Och det utgår från kristendomen? Jajamän. Eller andra ja, det religiösa goddomen, inriktningar? Ja, ja absolut. Mm. Man kan ju säga så att lagboken är en del mm. och där finns ju fler lagar Där finns ju lagboken. Mm. Lagboken är bara ett urval um, och det innebär att det finns ganska mycket lagar som folk inte känner till. Mm. Är, kan du verkligen säga att man kan känna om man är rätt eller fel? Ja, det kan man göra. Vi har en naturlig eh, längtan till det goda. Alltså att vi vill göra gott? Ja, absolut. Men hur är det med människor som har blivit illa behandlade redan från barndomen? De har plockat ifrån sina föräldrar etcetera, etcetera. Mm. Och de har kanske blivit utsatta för ett eller annat. Mm. Hur ska man få dem till att tycka att världen är god? Ja, det är där som coachingen kommer in. Kan du hjälpa människor? Ja, absolut. Som har ett sånt tro? Ja, om de vill. De måste vilja själv. Men hur vet man om man vill? Det är det man får undersöka. <laughs> Och jag brukar så här. vill du bli av med det här? Vill du bli av med din trauma? Vill du bli av med dina beroenden? Vill du släppa eh, ditt försvarssystem, din rädsla? Och många gånger så vill de inte det. Eller inte många, men en, en del gånger så vill de inte det. De vill inte släppa alkoholen. För det är lite mysigt att dricka vin. De kanske inte vill släppa porren. För att det är lite så där, de känner sig eh, uppskattade på något vis. De vill inte släppa... Eh, narkotika? Narkotika, spelberoendet, whatever kan det vara. För det finns en liten tröst någonstans för att det finns en tomhet som de behöver fylla. Är det det man ska fylla? Tomheten? Man tomhet. har en tomhet? Ja, det är det. Men hur ska man kunna, hur ska man kunna gå därifrån? Mm. Från den här tomheten och fylla den med någonting gott? Bra fråga. Det, det, och det är där också sjukvården har det stora problemet. För vad sjukvården har två alternativ att erbjuda. En är skalpell, skära, mm. operera. Två är medicin, droga ner. Eh, att inte kunna känna av din ångest. Så vad jag ser som coach, vägen dit det är ett, identifiera. Vad är det för någonting som är orsaken? Och Det här också är också som sjukvården har tappat. De, titt de, de tittar på symptomen, inte orsakerna. Så coachen ser, ser orsaken. Vad är orsaken till en obalans? Nummer två så eh, kastar vi ut. Vi avskär eh, eh, och avslutar det negativa beroendet Eh, traumat hos klienten. Det är alltså att avsluta den. Nummer tre, det är att fylla det tomrummet som har skapat i, av det här beroendet av den här konflikten. För det, det är som säger, det finns ett tomrum där. Det måste vi fylla med något meningsfullt också. Och det gör vi med det goda. Att skapa någonting gott, någonting som, som fyller dig med eh, en kärlek, en hopp om framtiden, en tro på framtiden, en tro på dig själv och i ditt sammanhang. Det här förutsätter jag att om en människa är helt tom mm. så har den människan ingen tillit, varken till ja. dig eller någon annan, inte ens till mig. Exakt. Det är ju det. Det är en stor grej att jobba med mm. innan man kan komma dit och tycka att man har gott. Exakt. Så därför så, de som kommer till mig, de har inte haft ett förtroende till sjukvården, till psykologer, terapeuter, till annat. Men de har fått förtroende till mig, av någon anledning skull. Bara det börjar läkningen. Att det finns någon som ser dem, någon som vaktar dem, som skyddar dem, som på ärligt sätt gör allt för att de vill väl. De har tillit och tro. Och när de har tillit och tro till mig och situationen så börjar de egentligen börja skapa tillit och tro i sig själv. Allting handlar om oss själva. Man har inte sjukvården de resurserna idag i Sverige? Resurser finns det hur mycket som helst. Hur de används är en annan sak. Och rädslan är för stor idag. Rädslan inom sjukvården är för stor idag också. Läkare som tänker själv, som är mer holistiska, som är mer problembaserat på just individens personliga problem, och behov. Och behov. De får problem. De får sparken. De får sparken? Ja, men Det finns flera läkare. Jag kan ta den fantastiska Erik Enby som precis har lämnat vår jord. Rest in peace. Han var överläkare på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Han hade fler patienter som hade allvarlig cancer som var inne i slutskedet av livet. En obotlig cancer. Han skapades, eh, Han fick liksom en, ett behov av att ta reda på vad är cancer egentligen Så han gjorde så att på eget initiativ så tog han och tittade på blodet på sina patienter, klienter. Och han fann i mikroskop att alla hade svamp i blodet. Så vad han gjorde, han löste problemet individuellt. Han injicerade höga doser av C-vitamin i blodet. Och C-vitamin är antiseptiskt, alltså antibakteriellt, antiparasit. Eh, och svampen försvann och de blev friska. Han fick sparken. Han fortsatte på sin egen kammare. De tog legitimationer från honom. Han fortsatte ändå. Då skickar man eh, Aschberg på honom och genom tv in och karaktärsmörda honom. Är det, så det, går till? det är så det går till när man står på egna ben och ja. försöker lösa problem genom att ja. skapa egna system för problemlösning? För vad han gjorde, det var att med naturliga medel botade han cancer. Vilket gjorde att hela den stora läkemedelsindustrin skulle kunna bli arbetslösa i sin enormt kostsamma cancerbehandling. Ja. Man kan ju säga så att i alla de här cancerbehandlingarna, mm. och vi är inne på det området, mm. där har man gjort massor med studier mm. för de här eh, kemiska preparaten. Mm. Men finns det mycket studier på detta du säger nu om att man injicerar C-vitamin? Finns det många studier som visar på att eh, man skulle kunna göra så alltid? Men det kan ju omöjligt vara 100 effektivitet. Jag kan inte tänka mig att det är så, eller? Nej, man kan ju inte tänka sig det. För att har vi inte definierat orsaken vad cancer är så kan vi heller inte agera emot det. Och är cancer definierat som svamp, då kan vi också lösa det. Så frågan är varför kan vi inte definiera cancer som har då pågått under lång tid och miljarder med kronor har satts i forskning på att undersöka vad cancer är. Cancergåtan löste man redan för hundra år sedan. Jag tror att det var en tysk man som fick Nobelpriset för att han avslöjade vad cancer är för någonting. Och det som man såg vad cancer var, det var eh, den här tillväxten eh, av en, en form av, ja, inte parasit men något liknande, som behöver socker. Socker är förutsättningen för att cancer ska få utvecklas i kroppen. Men också om man tittar på eh, Vara Baker Eh, Jodie Vara Baker, en fantastisk kvinna som undersökte det med cancer. Hon såg att socker är förutsättning för cancer och syrebrist. Så hon varnar bland annat för bygel-bh som sitter så tight på kvinnors bröst idag. Där, där syre, syrebrist upp, eh, kan uppstå. Så det här vet man redan. Men lönsamheten kring eh, Sockerindustrin är också... Fantastiskt, exakt. <laughs> så det, det, det ligger i behov av att tjäna pengar och skapa makt? Okej, okay, det här är på ganska så aggregerad nivå. Det är mm. hög nivå. Ja. Och den kan man kanske inte utföra någon coachning på. <laughs> För att det här handlar om pengar. Man kan genom coaching öka medvetenhet hos människor och göra sina egna val. För kraften Makten ligger hos den enskilda människan, hos folket. Och ju mer vi ökar vår medvetenhet tillsammans så kan vi också göra medvetna val. Och inte låta oss att bli ställda mot varandra i konkurrens, i tävling. Utan tillsammans, folket bygger en ny värld, en bättre värld. Och det som jag ser egentligen leder oss till ett paradis. Jag ser att vi är skapta för paradiset. Vi är inte gjorda för att slå ihjäl varandra, att bedra varandra, ljuga, hota varandra, föra krig. Vi är inte gjorda för det. Vi är gjorda för ett paradis där man litar på varandra, där vi kan kommunicera och samarbeta. Mm. Så därför är vi så lätta offer för rädsla, för hot och våld. För det finns inte i paradiset. Det finns ingen lögn där i paradiset. Så vi paradismänniskor, vi är ju då lätta offer. Så därför behöver vi utveckla karaktär, behöver utveckla medvetenhet till vår sanning. Men vi har ju paradiset redan nu här, om vi själv vill. Ja, om vi själv vill det. Det ligger bara ett beslut ifrån. Det är den typen av frågor du jobbar med för att människor ska må bra? Ja. Att nå någon form av paradis utan att mm. bli religiös? Ja. Jag är kristen sedan fyra år tillbaka. Uppet, tydligt kristen. Och det är inte... Att vara kristen är inte att vara religiös. För mig är att kristen, det är att följa Jesus lära. Och vad Jesus var, han, eller är, ska jag säga, han är det. Han är eh, ledaren för paradiset som vi strävar efter. Han är den som står för friden och kärleken. Han står för sanningen. Och som han sa, sanningen gör oss fria. Och det som han upprepade mest det var var inte rädda. Det var en typ av coachning redan ja Jajamän, han coachade folk. Vad var Jesus största styrka? tycker du? Han helade människor. På vilket sätt? Han eh, helade människor. Eh, och han drev ut demoner ur människor. Vad är en demon? Demon är en, eh, en osynlig... Eh, entitet som parasiterar på människor. Hur, hur går den här parasiteringen till? Den går till så att den eh, försöker tränga sig in i ditt liv genom bland annat eh, skapa eller utnyttja eh, situationer som är traumatiska för dig, som är rädslodrivna. Eh, svåra saker som övergrepp, våldtäkter, misshandel, katastrofer. Och hot. All, och hot. Allting som, är, som gör att vi blir splittrade, och går in i rädsla och flykt där går demonen in och erbjuder sin hjälp. Detta tillverkar vi själva? den här demonen? Nej, det vi inte. men vi säger ja till demonen. För demonen hjälper oss. För demonen är också stark. Den är smart, den är kraftfull eh, och den har väldigt mycket kunskaper. Och När vi tar in det så kan vi tillfälligtvis känna att wow, nu är jag tuff, nu har jag starkt självförtroende. jag kan bara... Blir läcker och snygg och framgångsrik. Intelligent. Men när du bjuder in demonen som bjuder in maffian, parasiten, den tar över dig allt mer. Och den har då också en ut, alltså utpressning mot dig. För vem är du till, till, sen, till slut utan demonen? All den framgång du har fått, kanske i affärsvärlden, i relationer, i prestationer har varit mycket genom den demonska styrkan. Så du blir kidnappad. Så I mitt coachingarbete har det blivit mer och mer att jag ser demoner påverkas, påverka klienten mycket. Och är människan beredd på att släppa sin demon så blir det ett tomrum som vi pratar om. Och det här tomrummet så måste man fylla med någonting annat. Det sin egen styrka, sin egen gudomliga kraft som vi har. Så när demonen lämnar så måste vi fylla den med en helig, gudomlig kraft. Kan man säga att demonen är en tanke? Eller ett tankesätt, ett Absolut. paradigm? Och, och har man massor med tankar som yeah. enligt andra är fel så kan man bygga om den människan? Absolut. Är det så jag kan säga? Det? Absolut! Många gånger, alltså demoner finns överallt. Alla människor i princip är utsatta för någon form av demonisk påverkan. En del är helt besatta. Medan många är, är då tillfälligtvis besatta, eller påverkade skulle jag säga. Och en vanlig sån är att det här negativa självpratet. Såhär, Åh, vad dålig jag är. Varför gjorde jag så? Vad fet jag är. Vad ful jag är. De här negativa tankarna som kommer är inte dina. Det är det... inte mina tankar. Nej, det är inte dina tankar. Och det, det här är det första jag hjälper mina klienter med. För att eh, i den här dåliga självkänslan som en del kan ha, det är att de tror på de här tankarna är deras. Som andra har satt på dem? Ja. Eller som de har satt, på dem. Som demonerna sätter på dig. De här demonska tankarna trycker ner dig. Och om inte du kan se, eh, separera och veta att det här är demonisk demonsk tanke, det här är mina tankar, så bör du acceptera demonska tankar. I och med att de är osynliga så lurar de sig in i din, din värld. Och när du säger okej okay till den tanken så tar också demonen del i ditt liv. Så det första jag gör när jag märker att det finns sån här demonsk påverkan hos mina klienter, det är att identifiera, är det här din tanke? Och ganska fort så säger de, nej men jag tycker inte så egentligen. Nej, vad tycker du då om dig själv? Nej men jag är bra, jag ser bra ut och jag är duktig och omtyckt. Men varför har du negativa tankar om dig själv då? Det är ju inte ens du. Nej, det är konstigt, eller hur? För det är inte dina tankar, säger jag. Ah, då kommer det upp till dem, insikt. Det är inte deras tankar. Och där börjar separationen från demonen och från dig själv. Demonen, kan det vara samhället? Jag skulle säga att mycket av vårt samhälle är idag väldigt demoniskt. Det är alltså självföraktande, det är kränkande, det, är, det finns mycket av rädsla. Och tidigt när jag började det är ganska nytt för mig, det här med demoner. egentligen. Det har kommit bara på de senaste två åren kanske, att jag verkligen ser dem och börjar jobba och medvetliggöra dem. Så det här med demoner har varit ett spårande för mig. Idag kan jag se demons påverkan på människor. Hur de går, hur de tittar. Framför allt hur rädslan är. Och I början så tänkte jag så här Demoner använder rädsla för att splittra människor, för att göra dem lägre, i lägre frekvens för att komma åt dem. För när du sänker din frekvens så sänker du också ditt immunförsvar. Både fysiskt immunförsvar men också det mentala, känslomässiga och spirituella immunförsvaret. Så när du sänker ditt immunförsvar då kommer demonen att kunna attackera dig. Men idag så är det för mig så här att insikten är att demon som använder rädsla är egentligen samma sak. Demon och rädsla är samma sak. För dämoner är rädsla. För återigen, som jag ser det, vi är skapta för paradiset. Där finns ingen rädsla. Så attacken mot paradismänniskan kommer genom rädslan och vi är inte förberedda för det. Vi kan inte hantera det riktigt, för vi är inte tränade i detta. Kan man säga att media kan påverka människor så att många människor får eh, massor med negativ energi? Mm. Oh, ja. Absolut. Det är absolut deras största syfte, skulle jag säga. Politiker och media i, i samarbete? Jajamän. Att skapa en rädsla så att människor mår dåligt? Absolut. För att själv kunna styra? ungefär som eh, Machiavellis fursten? Ja, såklart. Håll så. de som är dina mm. fiender, de mm. som du vill eh, liksom... De som inte följer dig riktigt, håll dem i schack. Exakt. Och de andra kan du släppa, som redan liksom köper din... Eh, ja. Det, det, det är klass, Din affärsmodell. Ja, och det är klassiskt är ju det att man skrämmer människor till tystnad och lydnad. Passa det? Vad håller du på med? Vad tänker du? Vad gör du? den här rädslodrivna eh, ledarskapet, kulturen som finns, det är att oh, göra människor rädda och skrämda till tystnad. Lydiga. Men det är väl ingen coachning? Eller är det det? Nej! <laughs> coachning är att avslöja. Att de blir utsatta för en rädslo, rädslodrivet ledarskap som, som gör dem icke fria. Och som Jesus sa, var inte rädda. För han vet att det är så demonerna styr dig. Kan, kan man, med ett samhälle där alla är medvetna, mm. alla säger nej i vissa situationer, mm. kan det bli ett anarkistiskt samhälle? <laughs> ja, vad är anarkistiskt? <laughs> <laughs> <här>. Man vill ju egentligen inte ha någon som påverkar en utifrån, uppifrån eller nerifrån. Mm. Man vill göra sin egen grej, inte vara, mm. vara så påverkad över att andra ska styra upp ens verksamhet. Jag ser att, Köra själv. Ja, jag, jag ser Individualism att, på sin renaste grund kanske. Jag ser att anarkism kan fungera om människor är medvetna sanna, mogna, kärleksfulla i paradis, då kan det funka. Men idag kan det inte funka. För att människor är så rädslodrivna och eh, de tar vad de behöver. Och de är beredda att köra över din egen granne. Rofa samhälle. Ja. Det, det är som Trump sa, det här är ett rovdjurs... Vad ska jag säga? Rovdjurs... Eh, affärssystem. Där Men är det starkt... inte all kapitalism eh, grundad enligt rovdjurssystemet? Nej, jag ser att kapitalismen är ju egentligen bara friheten att du ska kunna omvandla dina tjänster och produkter till ett annat betalningsmedel egentligen. Hur du använder pengarna, det är det som avgör om du är god eller ond. Jag kan använda pengar för att jag skapar massa gott. Men det här, det här skapar ju ibland Kapitalismen kan ju också, precis som kommunismen, skapa en slags monopolsituation. Mm. Och då är vi tillbaka där igen, då är vi inte fria heller. Exakt. Och då är vi inte goda heller. Nej, och då kan vi inte... Då mm. spelar det ingen roll. Mm. Då har vi ingen coachning att dra nytta av, för då, då slås vi mot systemet. Och sl systemet slås tillbaka. Ja. Så länge vi är beroende av system och metoder så är vi inte i vår relation till det stora, till det goda. Så det handlar... Som jag ser att vägen till paradis, till godhet på samhället, i världen, i vår framtid, handlar om oss själva. Varje människa måste ta sitt eget ansvar. Att höja sig själv i sin medvetenhet och sanning och stå upp och ta sitt ansvar. För om människor ska må gott, ska vi avskaffa de politiska systemen då? Det tycker jag. Och vad ska vi ersätta det med? Med tjänstemän. Eller med tjänstefolk. Och vem ska styra dem? Det ska folket göra. På vilket sätt? Genom eh, att folket eh, uttrycker vad, vilken riktning vi vill ha, vilket samhälle vi vill ha. Och då ska, folk, då ska tjänarna se till att upprätthålla folkets önskan och vilja. Och som nu politiker gör, de, är, de härskar, styr i så många frågor som folket inte ens har möjlighet att påverka. De skapar nya lagar, skapar nya förändringar de ska inte göra någonting. De ska bara vara där för att upprätthålla folkets vilja. De ska sluta med att eh, ta massa beslut. De ska tjäna. Och de ska eh, hålla spacet, rummet, Sverige, för folket. Men det, vi har ju en parlamentarisk så kallad demokrati. Mm. Är detta en demokrati? Nej, det är absolut inte. Vad är det då? Det är ett riggat system. Ett riggat... Demokratur? Ja, precis. Det är ett riggat system som gör att den, det är vinnaren som styr allting. Den som styr över politikerna styr över folket. Är inte det ganska naturligt att människans beteende är sådant från början? Eller? Nej. Att det, det naturliga är att, som vi har nu, det goda samtalet. Jag respekterar dig. Jag älskar dig, Thomas. Och vi, och jag vill dig allt väl. Och allt som kan vara fara för dig, det är jag där för att skapa och skydda dig. Och all den möjlighet du har, det är jag där för att vara och, och stödja dig för. Det är, det är så man bygger förtroende, det är så man bygger en relation. Och det ser man på naturfolk. Eh, där finns egentligen ingen kriminalitet, utslagning, konflikter. För alla är i ömsesidigt beroende och, av, varandra. av varandra. Men där finns väl ett ledarskap? Det är ett personligt ledarskap. Det personliga, menar du på att i sådana samhällen mm. så är, det, är, är har alla inflytande över ja. hur samhället ska fungera? Absolut. Och då är nästa fråga här, mm. om vi nu ska behöva hjälpa varandra. Om vi tittar på lite större nivåer, då är vi tillbaka där igen. Mm. NATO, mm. NATOs vara eller inte vara. Uh, om Sverige ska gå med i Nato eller om vi ska stå utanför. Mm. Är människor rädda menar du? Ja. Yeah. Om vi ska välja Nato-vägen? Mm. Men de kan ju fortfarande vara rädda när vi står själva också. Mm. Och vad är det för beslut vi ska ta i Nato-frågan? Och vad är vi rädda för? Och vad är vi rädda för? Ja. Mm, exakt. Vad är vi rädda för? <laughs> vi är rädda för den, den bild som falskligen upp, spelas upp i våra medier som politikerna eh, hetsar. Det pratas hela tiden om Ryssland, Ryssland och sen, sen, jag var, sen jag föddes har jag hela tiden hört om Ryssland och hur de farliga de är. Det fick jag här i det militära också, att Ryssland kommer. Rysen, hela tiden. Och jag vem? har inte sett ryssen ännu. Nej, precis. Men han kanske kommer, det vet vi. Inte. Vad vet vi? Exakt. Och, och Tittar vi historiskt på vem är som för krig så är det Nato idag som krigar. Mm. Tittar man på Libyen, Syrien, Irak, Afghanistan Jemen, alla de här. Det är pågående krig hela tiden som Nato står bakom. Tror du att på något sätt att uh, Ukraina kan vara styrt av uh, Nato eller USA eller någon vilja från det hållet där? Ja, det är uppenbart. Uh, Nato, väst, globalisterna, de tog över Ukraina 2014 i en statskupp. Så Ukraina styrs inte av Ukra ukrainarna, det styrs av väst. Det, och det är så man tar över land efter land. Hela Afrika tog sig över, så, hela Asien har tagit över. Så Man börjar med att tillsätta sin egen eh, styre, styrelse, ledarskap, genom att man kuppar in. Och väst har enorma eh, ekonomiska militära resurser. Så man, man sätter dit sin ledare och sen så börjar man att eh, implementera genom massmedia, genom att muta folk in i sin egen svär. Så med ledarskapet så har man sen Europeiska unionen union och sen har man Nato. Då äger man här. Så man tar, gör land, här Landvinner Så det här är ju inget annat idag, som jag ser än, En kolonialism. Att äga mer och mera länder som sätts under överstatlig förmyndande. Som idag Sverige. Många frågor styr ju inte vi längre. Vi svenskar styr inte över Sverige, det är EU som styr. Jag, jag ser samma sak, om vi går tillbaka till mm. att, att försöka ta mark på någon annans bekostnad. Mm. Men så fungerar ju företag också. Mm, precis. Så detta är väl inte så konstigt egentligen? Ifall det är på det sättet som du berättar? Det konstiga är att vi inte ser att hela vårt system är riggat. Och att marknaden är riggad. Det finns ingen konkurrens längre. Utan det är ju enorma, stora, multinationella företagarna. Monopolsituation? Ja. Eller oligopol? Ja, absolut. Så de köper upp de båda företagen som utåt sett ser ut som att de konkurrerar, men det är samma ägare. Vilket gör att folket är ju helt utlämnat till de ekonomiska krafterna. Vad ska vi göra åt detta för att vi ska få ett fungerande system igen? Det, det finns bara ett enda sätt och det är enkelt. <laughs> Inte lätt, men det är enkelt. Det är medvetenhet. Människor måste jobba med sin egen medvetenhet, att ta reda på sanningen. Att utveckla sin karaktär för att eh, leda sig själv eh, och stå upp för sanning. Rättvisa och att eh, eh, leda oss till ett bättre samhälle. För det, människor får, underskattar egentligen sin enorma kraft. Varje människa är väldigt kraftfull. Det vet jag med mitt tidigare yrke. Ja, du har varit polis tidigare. Ja, men. Och jag har mött och brottats med folk. Och väldigt, väldigt kraftfullt finns det i människor som verkligen har bestämt sig för någonting. Så därför är kriget mot mänsklighetens medvetenhet det mest främsta vapnet som idag är närvarande. Det är att styra människors medvetenhet genom massmedia, masspsykos. Det här kollektiva. Ja, precis. Att vi ska tycka likadant. Och gör du inte exakt. som vi tycker i toppen, Nej. Då, då ska du marginaliseras. Ja, exakt. Och dina intressen och dina arbeten kanske försvinner också. Absolut. Och du vet, du känner direkt vad du får säga och inte säga redan idag i Sverige. I vissa miljöer, om du kommer till din arbetsplats, om du säger vissa saker, när du pratar om Ryssland, om du pratar om NATO, NATO covid, eh, EU. EU mm. Du vet direkt, du, du blir direkt satt under, un, liksom under observation. Och sen blir du... Men kanske inte får vilket sätt blir kvar. man då satt under observation? Vad är det för är det, är det flera myndigheter som jobbar samtidigt mot den här individen för att skrämma? Alltså det stora problemet är nu, som när vi pratar om 1984, Orwell det, det är att idag så har ju den stora omedvetna befolkningen blivit poliser. De har blivit PK-poliser. Åsiktspoliser. Ja. Så vart du än går, till och med med din egen familj, så kan du bli starkt ifrågasatt. Jag har vänner som till och med har blivit utfrusna på sin familj på grund av att de har en syn i coronafrågan. I corona Det är människor som har blivit osamsta, gamla vänskaper har brutits upp på grund av att de har undersökt sanningen kring corona. Därför behövs coachning. Ja. Yeah. I att bli medveten yeah. och bli en god människa. Bli en god människa. Och kunna eh, reglera eh, yeah. och kunna Utvecklas ja. och framförallt tacka nej till för mycket ja. som påverkar en negativt. Kunna navigera. Att kunna navigera. Ja. Och navigera, så ha, måste du kunna ha ditt ledarskap. Leadership. Mm. Leadership betyder att du leder ett fartyg. Du är ditt fartyg i ditt liv. Och för att kunna leda ditt fartyg så måste du ha ownership. Du måste äga ditt fartyg. Det, är det det handlar om. Om jag tittar på det på lite högre nivå. Mm. De som är höga politiker eller höga förvaltningstjänstemän, mm. de lyssnar ju på någon annan. Mm. Kanske inte folket. Nej. Så de blir coachade av någon annan. Mm. Kan man säga det så? Absolut. Så de lyssnar på? Mm. Det? kan man undersöka vem de lyssnar på. Och där har vi svaret också, till det riggade systemet. Det lyssnar de systemet. På? Ah. Så du menar för att vi, om vi hade lyssnat på, på de människor som lever i samhället, de som gör vanliga arbeten ute i samhället, mm. så hade politikerna fått ett annat system att arbeta efter. För idag tolkar jag det som i alla fall, när vi har de här stora systemen, med EU och, och, och NATO och, och, och liknande, att man kanske eh, blir styrd, coachad, från de översta nivåerna därifrån om man är svensk politiker idag. Eller inte. Mm. Eh, jag kan ju tyvärr inte visa på några mm. eh, bevis. Nej. Däremot så kanske man kan fundera lite. Mm. Underbar tanke som du eh, skapade här precis framför dig. Det är att vad folket Ska vara, de ska vara coach till våra politiker. Mm. Det är folket som ska coacha politiker vad de ska vilken riktning och vilket, eh, vilket arbete de ska vara. Folk. Kan man göra det vart fjärde år vid en valurna? <laughs> Nej, det går inte. Det är ju någon form av demokrati. Ja, precis. Om man nu ska tro mm. att politikerna är styrda av någon annan än folket. Yeah, är politikerna styrda av folket så har vi demokrati. Yeah, I någon form i alla fall. Absolut. Och det ska vara lika lätt som att välja din politiker som att avsätta den också. För annars så eh, finns det ingen konsekvens utav det dåliga beslutet och dess, dess eh, arbete. Mm. Det ska vara lika lätt och det ska kunna ske ofta, inte var fjärde år. Utan det ska ske kanske varje månad till månad eller år till år. Om vi går från allvarliga saker så går vi ner och tittar på på andra eh, kategorier av mm. yrken till exempel. Vad skulle du kunna göra med en skådespelare mm. eller en eh, ja, journalist för att denna skulle kunna jobba enligt dina principer? Oh, vilken härlig fråga! <laughs> <laughs> med en skådespelare eh, skulle jag göra så att jag skulle gå in i dess kroppsbalans. Jag skulle låta skådespelaren gå fram och tillbaka långsamt. Och ännu långsammare. Och ännu långt Till slut så går de i ultrarapid. För att där kunna observera balansen och obalansen i dess kropp. Och att börja sätta gränser för att kunna känna sig själv. Och uttrycka sin hela, sin kraft i det här. Så jag skulle börja där. Och sen, och sen skulle jag sätta dem i olika rollspel, jag älskar rollspel. I mitt förra arbete när jag mötte människor i olika dramatiska situationer så var det som att komma upp på scen på en teater. Så jag kallade det för gatans teater när jag mötte människor i olika situationer. Jag skulle jobba med den här skådespelaren utifrån olika situationer. Som du... Med arga mannen, till exempel. <laughs> Gå på lite grann. Eller eh, tvärtom. Bjuda in till olika möten. Göra utfall. Eh, så, så Utifrån de här rollspelen skulle jag jobba med. Och så skulle jag jobba med balansen, attityden, med blicken med, eh, eh, med sin sanning. Skulle du kunna verka och, och, och arbeta inne på, inom teaterns verksamhet till exempel för att utveckla? Det finns ju många metoder för att en skådespelare ska bli äkta, så att säga. Absolut. Det finns ju massor med metoder. Fantastiskt. Men du har en metod här som du skulle kunna tillföra. Absolut! Och jag kan tillföra en ytterligare sak också. Det som jag är expert på, det är att observera. Så jag, jag skulle också träna sen Skådespelaren är att observera. Observera handlar, Ordet observera kommer ju av två ord. Ob servare, betyder framför, vakta, att vakta den. Så vad skådespelaren på scen behöver göra, det behöver verkligen möta, vakta vem den andra motspelaren är. Och att observera och se de små detaljerna. Så när jag möter motspelaren så ser jag att det finns en tvekan, tvivel, så kan man gå på det. Mm. Så att det blir riktiga eh, relationer i mötet med de, här, med de här skådespelarna, inte så att det blir inläst. Utan det kommer verkligen, ah! Vad är det med du Hur rädd eller? Jag ser din axlar går upp. Jag är inte alls rätt, säger du? Mm. <laughs> så det kommer liksom, det blir på riktigt. Och det kan också åskådaren se. Du blev faktiskt lite rädd, för din axel gick upp där och du reagerar på det. Och du kände medkänsla mm. i skådespeleriet. Det finns vissa metoder inom skådespeleriet som jag har sett det här den här situationen och de här... Eh, din, din coachingmetod. Okay. Den, det finns lite grann av den redan idag. fast de heter olika saker och man ah. kan se det från, utifrån olika synvinklar. Mm. Och vi ska inte gå igenom dem här idag. Mm. Men, men just det att du kan, att du kan observera och, och ja. kanske eh, ge tips mm. eh, för att man ska bli bättre, både som människa mm. och eh, ja. eh, kanske som skådespelare, politiker, ja. förvaltningschef eh, Precis. Eh, god medborgare. Yeah. Och kanske systemskifte yeah. för att människor ska må bra i ett samhälle. Mm. För då, det vi observerar, det är ju spår. Det är alltså uttryck, intryck. Att eh, förstå den här kommunikationen. Och det är så mycket mm. i vår kommunikation som skapar relation. Det är både vad vi säger och inte säger, men också kroppsspråk, blickar, tankar, känslor, energi. Enormt mycket eh, kommunikation som, som förmedlas hela tiden, så påverkar relationer. Conny Andersson har idag försökt att ge oss en bild av vad coaching är. Och jag tror faktiskt att Conny ska få lov att säga några kloka ord här i slutet innan vi stänger ner butiken. Mm. Vad vill du sammanfatta den här intervjun är Lite kort. Wow. <laughs> <laughs> Vad har vi lärt oss? Ja, sanning. Sanning är naturligt. Sanning kommer av det goda, av vår moral, av Gud. Och vägen fram, att återta vår sanning och vår naturlighet, det är genom att öka vår medvetenhet, Eh, observation eh, och, och vår karaktär. För att målet är tillbaka till vårt paradis där vi får vara fria. Och identifiera faktiskt rädslan, rädslans demoner, det som håller oss nere. Att säga nej till det och att välja tron, kärleken, tilliten, hoppet. Jag skulle vilja prata så mycket med er. Jag skulle vilja blanda in både palmutredningen och Estonia och mm. massa andra saker för att titta på coachande ledarskap och hur man ja. har kommit rätt eller fel. Men ska vi ta det en annan gång Conny? Och, Gärna. Och tacka andra för ett väldigt fint deltagande idag. Men tack så mycket Conny! Tack! Och, eh, kul att ha dig här idag! Och till er där ute vill jag bara avsluta med tillbaka till studion.